Då hälsar jag er alla välkomna till UFO Swedens styrelsemöte. Välkomna. Hoppa in! De har våra mätdata! Upptäck det! Det finns ju bullar här också som Gunnar har köpt. Väntar vi på något eller? Uno hade en teori att varje gång som SMHs prognoser slog fel så berodde det på att jordens gravitationsfält blev påverkad av något. Ett UFO! De är inte bara gubbar. De hade hjälp av en ung tjej. Tänk om det bonden såg var det som pappa har letat efter hela tiden. Jag tror inte att vi är ensamma. Det som tog honom. Ja, det är en grej till också. Snuten är på väg. Ah, va? Hör... Känner mig inte normal. Menar att det skulle vara onormalt att tro att ens pappa blivit bortförd av utomjordingar? Påstår något så dumt.